Folkel The Ledge, en parkskida till medelgoda till lite mer avancerade åkare som vill ha en skida som funkar till åkning framförallt i park och pipe. Skidan har en twin tip-konstruktion, vilket betyder att den går upp både fram och bak. Den har även en tip and tail rocker-konstruktion som gör att du har en klassisk camber, ett spann under foten, samtidigt som den tidigt börjar gå upp i en rockerprofil. Det här gör att när du sätter skidan på kant så blir den väldigt följsam in i svängen och den blir lätt hanterad på så sätt. Samtidigt som du har kvar väldigt mycket stabilitet under foten. Skidan är helt symmetrisk. Det betyder att du har från mitten en likadan skida bakåt som du har framåt. Funkar riktigt bra om du åker baklänges, landar baklänges, åker inte ett hopp baklänges till exempel. Eller också på railsen då du får en betydligt bättre balans då du står mitt på skidan istället. Skidan har även en sandwichkonstruktion, vilket gör att du får en väldigt kraftfull skida som klarar mycket tryck både i åkning och hopp. Väljer du en sån här skida tycker du ska ta en längd som är ungefär i din egen längd. Just för att det är twin tip så förlorar du lite åkyta bak till och ta därför en lite längre skida för att få mycket stabilitet i åkningen. Tänk också på hur du vill ha den här skidan monterad. I och med att den är helt symmetrisk så skulle jag rekommendera att montera den mitt på skidan, en så kallad mittmontering. Den här är helt klart bäst för åkning i parken. Vill du å andra sidan lägga fokus på åkning i pist så kan du montera bak bindningen lite för att få mer tryck i själva svängarna då. Folkel The Ledge.